Oh, idag började kriget. Ingen ville tro det. Igår eftermiddag satt Elsa Gullander och jag i Vasaparken. Och barna sprang och lekte runt omkring oss. Och vi skällde i all gemytlighet på Hitler. Och kom överens om att det nog inte skulle bli krig. Och idag. Den här boken är en samling dagboksanteckningar som min mamma gjorde under hela kriget. Hela världen brinner. Det är en utställning som tar sitt avstamp från Astrid Lindgrens krigsdagböcker. Och det har vi liksom sett till att det blir en brygga över till nutid, till samtid. Där vi har intervjuat ett antal flyktingar som kommer från krig och förtryck. Vi behöver lyfta flyktingfrågan. Vi behöver lyfta vårt förhållningssätt till människor som kommer från andra platser. Jag tycker att det finns mycket i vår tid som är igenkännbart i hennes böcker. Och därför så är det väldigt bra initiativ att göra den här stora utställningen som visar vår tids våndor.